Hej, Fredrik Presto här. För många år sedan gjorde jag ett tv-program som hette Jag vet vad du gjorde förra lördagen, där vi hypnotiserade människor och så fick de göra knäppa roliga saker. Sen gick programmet också ut på att de skulle glömma bort vad de hade gjort med hjälp av hypnos, och veckan efter fick de gissa vad de gjorde. Jag lyckades häromdagen hitta programmet med brottaren Martin Lidberg som fick göra många knasiga saker. Så jag tänkte kolla på det nu och får vi se vad vi tycker idag, säkert 10 år senare. Och det här första klippet är när han tror att färgen gul är kvicksand. Och han är alltså hypnotiserad av mig i det här klippet. Så då kör vi. Ja, det är dags. Yes. Matcha. Nu kör vi igen. Ja. Vänta. Ska bara... Det där gula vill jag inte gå på, alltså. Alltså, det här är när vi kör. Här har du ju ringen. Ska vi köra här ute istället? Nej, men alltså, vi kör ju. Nu ska vi köra så matchlikt som möjligt. Då har vi ju ringen här inne. Jag försöker inte prata sig ur. Jo, jag vet. Normalt sett ska man göra det, men... jag gillar inte det där gula, alltså. Okej. Nu kommer det lite grejer om hur han löser det här och så. Så vi kollar vidare vad som händer. Du måste fortsätta träningen. Hur löser du det här? Vad gör du, Martin? Nummer 1. Du fortsätter hävda att bästa träningen får man på den röda delen. Nummer 2. Du lägger ut träningsdockor över det gula och hittar på en ny övning. Ja, just det. Nu får han gissa vad det var han gjorde. Så han lägger ut såna här dockor för att slippa gå på det gula. Kom igen! Det där var nära. Vi rör till det där gula, så det är riktigt obehagligt. Alltså. Ja, ja. Kan du stå på det där gula? Ja, liksom, ser inte vad problemet ska vara med det. Det är mattan liksom. Men visst, vi kör din balansövning då. Hur kan du stå där då? Ja, det, ja, jag står bara helt enkelt. Det är liksom ingen sjunker problem. Du inte? Nej. Sjunker du inte? Ja, och här kommer en av mina favoriter nu då. Det är när Martin Lidberg tror att han sitter mitt emot Karelin, den berömda brottaren, och ska supa med honom. Så att det de dricker är bara vatten, men Martin är hypnotiserad. Han tror att det är Karelin och han blir berusad, så vi kollar på det klippet. Ja, här kommer först lite välkommen tillbaka. Förklaringar om. Tack. Ja, vad bra att du är här, Fredrik. Hur kan man få någon att inte ifrågasätta att vi pratar svenska men det är inte ryska? Så måste du ge det som instruktion eller kommer det naturligt? Normalt så för säkerhets skull så ger jag det som instruktion. Så att han tror att de pratar samma språk helt enkelt. För vissa saker är ju logiska. Ja, sen så har man en viss uppfinningsrikedom själv också, som man kallar för hypnoslogik. Så när man inte får ihop det rent logiskt så har man en helt annan logik. Så då tycker man det stämmer. Alltså man frågar, varför pratar Karelin svenska? Nej, men han har gått en kurs. Eller, så här, man kommer direkt med ett logiskt svar. Och att hypnotisera Martin här och tro att man kan bli onykter av vanligt vatten, går det? Ja. Oh ja, jättelätt. Ja. Jag vet ju det. Du gjorde ju det. Precis. Fuling. Och man kan ju undra hur det är att supa i kapp med 130 kilo Karelin. Jo, det är så här. Det är dags för lite skön hypnosfylla. Hypnosfylla. 1, 2, vaknat med ögonen. Ja. Stort hur ni ryssar kan hälla i er. Skål. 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 Är det smutta eller? Botten upp. Pausa korta. Jag kommer ihåg också att jag sa till Martin under hypnosen, det är den starkaste sprit som finns. Men det är vatten såklart. Ikväll festar vi. Nu festar vi hela dagen och sen så kör vi vidare bara. Skål för framtiden. Skål, vännen. Kom, jag ska visa teknik. Kom. Här, vi kör här. Kom. Du går in här. Så du vet dina händer. Du kommer krama sönder motsvarande här. Jag ser den rädslan i ansiktet på honom. Alltså. Nu när du kommer in här.
drar du armen här, armdrag, kommer runt här och så fäller du dem. Man kommer aldrig se framåt här. Den är bra alltså, den är riktigt bra. Ja, alltså du kommer vinna här den här tävlingen på det där. Det tar vi en jävel till på. Här. Yes. Nu kommer han alltså att få gissa i studion. Vad gjorde du? För nu säger Karelin, ja, Karelin då. Vi tar en till. Och nu är Martin så berusad på det här vattnet så att det är knappt han pallar, är instruktionen. Så vad gör han i det läget? Tackar nej, tar den eller häller ut så Martin får gissa på det här så får vi se vad som händer. Jag vet vad som händer. Här kommer det. Ett järn till. Oj. Snapsvisa. Kan du den där, vet du, hela? Ta den. Jag kör den, va? Hela går. Här. Här, nu tar vi sista. Rallandrej. En som inte skål. En sista nu. Jag behöver bli packad. Ja, men ta en sista, så tar vi ett grepp till. Kom igen nu. Vi ska träna ikväll också. Ja. Det är inte mycket kvar i den här. Hej! Skål! Han räddade situationen snyggt där. Det var det. Om du vill veta mer om hur man kan använda hypnos för både nytta och nöje så prenumerera på min kanal och kolla gärna in de här klippen också. Och tills vi ses, hörs eller träffas, ha det bra.